Hej. Då är det lungornas ventilation som jag ska gå igenom nu. Ventilation, det är alltså att vi andas in och vi andas ut. Då byter jag ju ut luft som finns i lungorna. Först någonting som när du läser en bok som handlar om andning, så pratar man om tryck. Och ska bara se vad du har för uppfattning om det. Om jag har den här sprutan, om jag gör så här, så går ju luft in i sprutan. Om jag gör så går luft ut ur sprutan. Enkelt. Om jag gör så här, att jag drar, säg att jag drar i sprutan nu, så håller jag för här så det inte kan komma någon luft. Och så släpper jag. När jag släpper här nu, så vad säger du då? Att vad säger du att luften gjorde nu? Om du nu undrar, så säger jag så här. Okej, jag har två. Ni har två förslag. Ni får välja mellan två grejer. Nu gör jag så och så släpper jag det. Säger du att luft sugs in i sprutan, eller säger du att luft trycks in i sprutan? Många sa att den sugs in. Om man läser en bok, fysiker, de pratar om att luft har olika tryck. Här har luften ett tryck. När jag drar så i sprutan, så har luften ett lägre tryck. Och då går luft från högre tryck till lägre tryck. Nu vet jag ju att de flesta av er, de säger, brukar ju kalla så här, att det har blivit ett sug i sprutan. Var det inte många som tänkte så? Okej, kan du bara köpa det att när du säger sug, så står det i boken lägre tryck. Jag vänder på det så här. Nu trycker jag så. Och så släpper jag det snart. Vad kommer att hända med luften då? Den åkte ut. Varför åkte den ut? Ja, nu var nog många med på att det är ett högre tryck här. Alltså luft går från högre tryck till lägre tryck. Och vill man då säga att luft går från ett normalt tryck till ett sug, så kan man säga det. Men man ska veta att det står aldrig så i boken. Jo, ibland kanske det står sugs in, och så står det sådana här citationstecken. Ja, vi andas in, vi andas ut. Då måste vi först ha, så ska vi liksom fundera på lungorna. Är ju inte ihåliga på detta sättet. Det har vi gått igenom innan. Alltså att lungorna är ju luftrör, och så blir det bronkor, och så blir det finare och finare och finare och finare luftrör, och så till slut så blir det små lungblåsor, små alveoler. Men det var en annan egenskap hos lungorna. Ska vi jämföra lungorna med en plastpåse? Så man tänker sig att man vidgar plastpåsen, så sugs eller trycks luft ner i lungorna. Eller ska vi likna lungorna vid en ballong? Så skillnaden är ballongen är elastisk, att det... Och jag har fått en... Har jag en ballong med hål i? Ja, det har jag. Jag har en ballong med hål i, så att... ni får tänka er. Om ballongen är upplöst och jag släpper den ballongen, så vet ni att då åker luften ut, för att ballongen är elastisk. Om jag har en fylld plastpåse och öppnar den, åker luften ut? Nej, plastpåsen är inte elastisk. Vilket tror ni bäst beskriver lungvävnaden? Ballongen eller plastpåsen? Ballongen. Lungvävnaden är faktiskt elastisk. Så att om man bara låter lungorna vara, så drar sig lungvävnaden samman. Och det beror på att i lungvävnaden finns mycket av proteinet elastin. Ja. Då ska vi andas in. Och sen ska vi andas ut. Nu ska jag göra två typer av inandningar. Den ena inandningen kan vi kalla i vila, när det är avslappnat. Då går det inte åt så mycket energi att andas. När jag gör en inandning, så är det då främst en muskel som sitter
Ni vet, vi har brösthålan här, vi har bukhålan här. Och mellan bröst och bukhåla här så har vi en muskel som heter diafragma. Och när diafragman drar ihop sig, så här på det här viset, så vidgas utrymmet här inne där lungorna finns. Och luft åker ner. Och det blir också så att när diafragman går ner, så om du känner på din mage när du andas avslappnas här, så åker magen ut. Så det är det ena sättet att vidga brösthålan, det är att man andas med diafragman. För då trycker diafragman på tarmarna och då åker tarmarna ut och måste ta vägen någonstans. Så då åker de ut så. Det andra sättet att vidga bröstkorgen, det är att jag har muskler mellan revbenen. Om du någon gång har ätit revbensspjäll, då har du, äter du revben. Så mellan dem sitter det muskler. Det är de du äter som du kallar kött. Om du inte är köttätare, så får du titta på revbensspjäll när du går på i din matbutik nästa gång. I alla fall, de musklerna som sitter mellan revbenen, de kan dra samman och höja bröstkorgen på det här sättet. Så att om bröstkorgen först är sån, så kan man vidga den så här. Och då vidgas bröstkorgen. Men om man är avslappnad och inte behöver andas in så mycket luft, så är det faktiskt så att det mesta andningen ska göras av diafragman. Lite höjs bröstkorgen. Sen har jag träffat studenter som har sagt så här: ja, men jag vill inte andas med min mage. Jag vill inte den skulle stoppa i. Så jag andades bara med bröstet när jag var liten. Så kan det vara. Förr i tiden så snörde man såna korsetter på kvinnorna för att de skulle ha väldigt liten midja. Så då kunde de bara andas med musklerna mellan ribbenen där. Det är de yttre, om man ska tala fint språk, de yttre interkostalmusklerna som vidgar bröstkorgen här. Det är när man andas in. När man sedan andas ut, så behöver man inte använda någon muskel alls. För lungorna var elastiska, så lungorna vill dra sig samman. Det är på samma sätt här, så blir alltså bröstkorgen här är också elastisk, så att den vill gå ner. Så den går ner av sig själv. Så en avslappnad in- och utandning, det är att man drar samman diafragman. Jag höjer lite på de yttre interkostalmusklerna. Bröstkorgen vidgas. Och luft, här säger också jag, sugs in. Alltså det blir ett undertryck i lungsäcken. Och då går luften från högre till lägre tryck. Och sen när jag ska andas ut, så gör jag ingenting. Så jag bara avslappnar, så går luften ut. Men om jag nu är ute och springer, då behöver jag ta ett djupare andetag. Då jobbar diafragman mer. Diafragman jobbar djupare. De yttre interkostalmusklerna får jobba ännu mer och vidga bröstkorgen ännu mer. Här uppe halsmusklerna sitter också fast här och kan hjälpa till och lyfta bröstkorgen ännu mer. Så då kan jag dra in, istället för att dra in en halv liter luft, så kanske jag drar in 3 liter luft. Så. Sen en annan grej, om man är ute och springer, så behöver man byta ut luft jättemycket. Då kan man inte bara, och så väntar man tills de elastiska krafterna har dragit ut luften. Nej, utan då vill man få ut luften snabbt, så att jag sen kan dra in 3 liter nya luft. Och om jag vill få ut luft snabbt, så har jag alltså muskler som hjälper till att trycka ihop bröstkorgen. Var sitter de musklerna? Ja, det var de här musklerna som sitter mellan revbenen. Då är det de inre interkostalmusklerna. De är med och trycka ner bröstkorgen. Sen hade vi ju diafragman här. Och en muskel kan bara jobba på ett håll. Alltså en muskel, ni vet, vi har muskler. Om jag drar samman en muskel så kan inte samma muskel dra ut sig. En muskel kan bara dra sig samman, sen måste en annan muskel dra ut en muskel. Eller för tyngdkraften dra ut. Så om jag har dratt samman diafragman så,
Sen var det ju lungorna som var elastiska, då är det de som hjälper till och drog upp diafragman här. Men i detta fallet nu så vill jag ju bli av med luften snabbt ska komma ut. Då har jag bukmuskler här som sitter utanför tarmarna. Och om jag drar samman dem, och det vet ni som tar sånglektioner eller sjunger eller något sånt. Man lägger handen på buken och du ska andas ut snabbt. Så va. Då drar du samman dina muskler i buken. Och då trycker de muskeln på tarmarna och då trycker de på diafragman. Så. Alltså inandning, diafragman, yttre interkostalmuskler, halsmuskler. Utandning snabbt, inre interkostalmuskler, bukmuskler. Så. Så visst så. Och då går det åt mycket mer energi när man håller på med den typen av andning. Likadant folk som har astma eller andningsbesvär, de kan lägga ner mycket energi på att andas. En astmatiker har svårt att få ut luften. De måste använda bukmusklerna och de inre interkostalmusklerna att trycka ut luft. Lungsäcken. Om detta är bröstkorgen, här nere har vi diafragman. Vi tittar in, vad ska vi säga, vi har öppnat bröstkorgen på en person, så här. Vi säger att vi har öppnat bröstkorgen på en person. Och ni som har slaktat djur eller öppnat, dissekerat en smågris eller om ni är jägare och sånt och öppnat djur. Så när man öppnar bröstkorgen så ser man att lungorna, de ligger liksom hopfallna. Ungefär som små ballonger. Och så om vi tar detta bröstkorgen så ligger de hopfallna på det här sättet. Och varför gör de det? Jo, det är så att det finns någonting som heter lungsäcken. På fint språk heter den plevra. Och lungsäcken har ett yttre blad som är klistrat längs med bröstkorgsväggen. Och klistrat på diafragman. På det här sättet. Så. Sen har lungsäcken ett inre blad som är klistrat längs med lungan. Så här. Nu ska vi se om ni är med på vad som skulle hända. Om vi nu säger att vi har öppnat bröstkorgen hos en person. Och sen så tittar ni. Oj, lungorna ligger liksom hopslängda där uppe. Som en, ser ut som en liten ballong här. Vad konstigt. Jag trodde de fanns i hela bröstkorgen. Ja, men det är bara för att du har öppnat den. Då blir det så. I alla fall så är lungorna så här. Men det normala är att de är utspända. Då stänger vi bröstkorgen här och så ligger fortfarande lungorna där. Så gör vi följande experiment. Vi tar hål där. Där sätter vi in en liten slang. Och sen suger man ut luft härifrån. Då kommer lungorna till att vidgas här. Därför att jag får ett lägre tryck här. Och som jag då säger att en del av er skulle säga, man får ett sug i lungsäcken. Men så får inte läroböcker skriva. Utan de skriver att man har ett lågt tryck i lungsäcken. Och det gör att då kommer lungorna till att gå ut på detta sättet. Om ni inte hänger med i detta resonemanget så har jag en liten film som jag har gjort där jag gör precis det här. Med en liten gummisak som hänger ner så här. Så... Om ni inte hänger med i detta resonemang så stannar ni filmen nu så tittar ni på den undertrycket i lungsäcken. Annars fortsätter ni här. Och så kommer ni tillbaka hit sen. Ja, i alla fall. Det normala är när lungorna är stängda så ligger lungorna så här. Och lungsäckens inre blad här då. Det viscerala bladet som sitter fast på lungan. Så. Det är utrymmet här. Det är nästan ingenting. För att vi har liksom... Här är så lågt tryck här. Eller någon skulle säga vakuum. Fast det får man inte säga. Men det är ett väldigt lågt tryck här. Så därför hålls lungorna utspända här. Så att... Allt det jag sa om andning innan. Jag sa att man vidgar bröstkorgen. Man drar ner diafragman. När jag drar ner diafragman här. Så följer automatiskt det med. Därför att det blir ett större undertryck i lungsäcken. Och då dras lungan med. Eller, som en fysiker skulle säga. Där är högre tryck här. För här har vi kontakt med luften.
en där och då kommer lungan till att dras ut på grund av att du har en tryckskillnad där. Du skulle säga kanske att den dras ut, att den dras med på grund av ett undertryck. Man kan säga så här också, om jag gör så här. Om jag drar in så, då har jag ett undertryck här och då om jag gör så här. Då skapar jag ett undertryck i munnen. Och då säger du, då sugs ballonggrejen in. Och fysikern skulle säga att ja, men det är ett lägre tryck där, högre här, då trycks den in. Det är två sätt att säga samma sak. Så här har jag en enkel modell över hur man kan säga hur lungsäcken fungerar. Men skillnaden på denna modellen och hur det ser ut i verkligheten är att här har ju inte jag en lungsäck som har dratt bort all luft. Men med denna skulle jag bara visa att om detta är diafragman, så ser ni, när jag drar ner diafragman så vidgas ballongerna. Ser ni det? Och när diafragman går upp, nu vidgas ballongerna. Och det gör de för att trycket här minskar. Det blir ett sug där och då dras luft ner. Och så fungerar det här också. Fast här ligger alltså lungorna slimmade ut i kanten. Skulle du däremot få, om jag gör så här, tar en kniv, sätter in mellan dina revben, vrider till här så det blir ett hål där. Då kommer, hur var det nu med lungorna? De var elastiska, ja. Då kommer lungorna till att skröpna ihop och hänga som en liten pusse här. Så. Om jag har gjort ett hål där. Så. När du sen vidgar dina, om jag gör det på bägge sidorna, så när du försöker dra ner din diafragma eller vidga din bröstkorg, inte går bara, kommer den ner någon luft där och sugs bara in luft här. Nu hör ni oss också sugs in. Det går bara in luft där. Så då kan du inte andas. Det är tillståndet. Om man får luft i lungsäcken heter pneumothorax.